Tjena, det här är Swedak och jag är så irriterad. Varför? Hur jävla svårt ska det vara att hitta en fucking green screen? Min syster var vänlig nog att hämta ett lakan till mig på Ikea. Typ en timme bort härifrån. Som var grönt och hade en väldigt bra grön färg, tyckte jag. Jävla fucking skiten har för mycket gult i sig och... Den fungerar inte heller. Nu har jag typ ett ljusblått vitt lakan bakom. Och där kommer vara massa artefakter och skräp och skit. Men det bryr inte jag mig om för att jag pallar inte mer. Jag får spara ihop till en riktig green screen färg istället. Jag vet att det är många av er som laddar ner saker från internet. Typ lånar från internet. Och jag har alltid sagt att köp programmen istället. Stöd dem som gör programmen. Och det kommer att leda till att programmen blir billigare, att de sänker priserna på dem. Och det kommer också leda till att programmen och spelen framförallt kommer att få mycket bättre material. Och det kommer att kanske coola uppföljare. Gillar man ett spel, visst fan vill man ha mer av spelet då istället för att typ ladda ner det illegalt och sen blir det inte mer. Bara för det. Och det är många som laddar ner Sony Vegas. Nu kör ju inte jag med det utan jag kör ju med PowerDirector 11. Det kostar runt 700 spänn eller något sådant. Sony Vegas, det kostar ju säkerligen en 5000 eller vad fan det är. Men det finns en nedbantad version, en hemversion av det som kostar 300 spänn bara. Jag kommer länka den här nedan i kukbaren. Och... 300 spänn kostade och så att vad fan, köp hellre än att ladda ner. Och då får ni alla uppdateringar, alla liksom så här fixar och allting, och det kommer vara jävligt mycket bättre. Jag lovar det, ni slipper riskera att lägga in massa skräp på datorn. Det finns en anledning till att antivirusprogrammen ger varning på alla de här, vad fan heter det? På alla kracken och så. Det är liksom inte som att, ja men det är falsk varning. Det är en anledning till att de ger varning. Så, veckan som har gått, vad har hänt? Inte så jättemycket, jag kommer inte ens ihåg vad jag har lagt ut för att jag har varit ganska trött i veckan. Men jag hoppas att det har varit en kul vecka i alla fall. Jag har haft barnen nu en vecka så att nu blir det barnfritt en vecka och det innebär att jag kommer att lira en hel del. Jag har ju lite Dead Island, lite Monkey Island och något avsnitt av den här Disney-skiten. Både nya och gamla. Jag har inte så jättemycket av det. Vi har inte suttit så mycket vid datorn, jag och grabbarna. Och när vi väl sätter oss vid datorn för att spela, då sätter sig treåringen vid sin dator och vill spela Minecraft istället. Han har tröttnat på att jag spelar, han vill spela själv. Och han är lite för liten för att spela de här stora spelen än. Men vi får se vad som händer. Jag kommer väl att spela lite med Peje, lite med Bitan, kanske Sweeper. Vi får se, jag har ett projekt där jag kanske involverar far och barn. Jag har snackat med Citrus och bollat någon liten idé med honom. Vi får se vad som händer. Det blir en intressant vecka. Som sagt, greenscreen-skiten. Hur jävla svårt ska det vara att hitta ett bra jävla lakan? Jag vill komma billigt undan, men jag får väl köpa... Ett riktigt green screen tyg istället. Jag har hittat för 400 spänn och gratis frakt. Så att, och det är inte mycket pengar, men för mig som sjukpensionär är det jävligt mycket pengar. Varför att mina barnen ska ha massa vinterkläder och skit. Jag behöver en lite bättre webcam också. Jag tror det är så att den här inte är riktigt så bra som jag behöver den, att den ska vara. För att kunna... se de här kontrasterna mellan färgerna och så. Så att lite bättre lakan än green screen hade varit underbart. Det ska jag försöka spara ihop till. Jag får en massa vännerinbjudningar på Steam. Och jag är ärad att så många vill vara min vän. Men anledningen till att jag inte accepterar dem det är att till exempel om vi jämför med Skype. På Skype så kan du ställa dig som stör ej och då kan folk inte störa. I fucking Steam så finns det ingen funktion för, då måste man vara helt osynlig, men det finns ingen funktion för att kunna ha liksom sådär stör ej.
Utan folk kan ringa till en ändå och sitter man och kör något häftigt gameplay och bara åh, det är spännande, det är coolt, det är tufft. Och sen är det någon som ringer på Steam mitt i. Det är så satans irriterande, det har hänt för. Och många då ger sig inte, svarar man inte första gången. Han kanske inte hör det, vi ringer igen direkt efter. Han hör det nog inte nu heller, vi ringer igen. Aaaaah! Och så sitter man där och försöker spela kanske ett skräckspel och bara blir mer och mer irriterad på att folk ringer hela tiden. Det går liksom inte, spelar jag med folk online eller så är det ännu värre, för att det förstör ju allting gameplay. Det går inte att pausa och vänta till de har slutat ringa heller. Och spelar man med vänner online så måste man ju vara inloggad så att man kan spela tillsammans. Så att gå med i gruppen istället, jag kommer att länka den också här nedan. Jag har en liten grupp, Ankfans änglar, eller Swedax änglar, vad fan jag kallar den, jag kommer inte ihåg, Ankans änglar nu. Så gå med där istället om det är någonting. Ja. Jag har börjat få en hel del meddelanden. Både kommentarer på mina klipp och privata meddelanden på YouTube. Och jag försöker svara på det mesta. Jag menar, det är många som tycker, åh, snyggt, nice, sån. Det är liksom ingenting som är värt att svara. Det är inte lönt. Men är det någonting så brukar jag svara på det i kommentarerna. Och samma sak med när det är någon som skickar direktmeddelanden till mig, så försöker jag att alltid svara dem. Men det är lätt man missar, det är lätt att det blir för många och sen, jaha, har jag svarat på det eller har jag inte svarat på det? Jag vet faktiskt inte. Så kollar man utkorgen och ibland ligger det någonting annat svar på tidigare meddelande. Och förlåt. Jävla fucking hustler! Jo, nej, så att jag försöker att svara på det mesta om det är någon som vill något. Men det är som sagt lätt att man missar och jag ber om ursäkt för det. Det är väl bara att prova igen då. Nej, sen är det ju mycket folk som ställer samma frågor om och om igen. Och då blir man ju lite så här, jag orkar inte svara på det samma sak. Men nej, jag försöker ha kontakter med folk. Jag menar, vad fan. Det är inte lönt att jag offentliggör mig själv så här på nätet och sen bara ignorerar folk. Det ska man inte göra. Nej, man ska vara kompis. Så att, nej, jag försöker alltså svara på de flesta. Spelveckan nu, yes. Nästa helg så är det ett P-lan. Inte penis. P-lan. Nej, P-lan. Som är ett LAN här i Perstorp med 150 stycken som kommer att sitta lana i Folkets Park. De släpper tyvärr inte in gäster och besökare så, för att det är väldigt fult där, så att det inte är plats till besökare. Men jag ska dit en sväng på lördag i alla fall. Det blir väl runt lunch eller tidig eftermiddag i så fall. Och kolla runt, filma lite. Blir det kul så lägger jag ut det på nästa söndagsvlogg om en vecka då, om andra ord. De kommer ha lite tävlingar. Jag kommer nog tyvärr inte hinna stanna till dem. De ska vi spela LOL tror jag det är, och första pris är väl 5000 spänn. Så att, men jag kommer att lägga ut lite mer information om det nästa vecka, nästa söndagsvlogg. För att det är ju fullt bokat i år eller för detta LANet, så att då kommer jag att länka till deras hemsida och kanske Facebook-sida lite så. Så kan ni gå in och kolla information och kanske eventuellt joina nästa. Kanske få med någon tävling. Det var något bilspel också de skulle tävla i. Det var väl 1000 spänn i första pris eller någonting, jag vet inte. Men det var allt. Det var allt. Det var allt. Det var allt. Fuck green screen. Fuck my screen. Nej, tack så jättemycket till min syster som tog med sig ett grönt lakan. Tyvärr fungerar inte det heller. Och jag har varit så jävla förbannad, för vad fan måste det alltid vara slut när jag ska beställa det eller köpa det jävla lakanet eller när andra har varit där för att hämta det till mig. Så att ja, fan, jag får leta upp en riktig chroma key. Grönt eller rött eller vad fan som helst, det skiter i, bara det är liksom en bra chroma key färg. Och det kostar pengar. Oh! Fler subscribers kanske, så man kan få lite reklampengar. Nej, nu ska jag inte vara sån.
Var det någonting mer? Nej, vänta. Nu vill jag, klockan är mycket. Den här söndagsvloggen är fruktansvärt sen. Så att nu ska jag klippa ihop det här. Sen ska jag lägga ut den. Sen ska jag lägga mig själv i soffan. Och dricka en hustler. Eller två. En och en halv liters. Yeah. Ha det alldeles underbart. Grrrr.